Ja, hej allihopa. Välkommen tillbaka. En liten snabb sväng. Jag beställde nya guideplates för de jag fick var inte rätt modell. Beställer, väntar i 2 veckor. Fått hem dem. Och här är de nya. Ser inte alls ut som de som ska vara till AMC. Och därför åkte jag till garaget trots att jag klev upp 4 i morse och har jobbat. Och vi ska väl titta och få se. Men det här stämmer inte. Här har vi de gamla som jag fick fila och kapa och greja och sen måste svetsa för att få ihop. De ligger rätt. Så tar jag då den nya som kom idag. Det var precis vad jag misstänkte. Det här är fel guideplates. De går inte ens på bultarna. Och skulle jag få på bultarna så sitter hålen för stötstängerna längre in. Vilket gör att det är exakt samma fel på de här som de jag beställde förr. De här skulle vara speciellt för AMC. Med, ser inte alls ut så här utan de har bulthålen och uttagen för stötstängerna. Och sen har de ett hål i mitten för att bultskallen där i mitten ska komma upp igenom. Det har ju bevisligen inte de här. Och dessutom så passar de alltså inte på ens över bultarna. Så det var den från USA till Sverige. 2 veckors väntetid och får fel grejer. Jag vet inte om man ska säga mer än att life sucks. Nu ska man hålla på jävla så krångla med eBay och Falcon Global som firman hette. Och så en annan firma som levererar. För att försöka få de här på något vis. Jag är inte alls nöjd och glad just nu. Det här fördröjer ju alltihopa med minst 2 veckor igen. Sånt är livet. Men, det är som det är. Prenumerera gärna på Oturskillens kanal för att se mer fatala misstag av leverantörer på andra sidan jorden. Ha det bra så länge. Hej!